Någon hade varit i rummet. Pappren på skrivbordet låg i alldeles för ordentliga högar. Hon kände hur pulsen ökade och insåg att hon inte kastat en blick på lägenheten kvällen före när hon stupade i säng. Någon har sökt igenom mina saker, konstaterade hon nu mera sakligt. Hon klädde sig raskt och gick raka vägen till polisstationen och vidare in på Marks rum. Mark tittade förvånat upp. Någon har genomsökt min lägenhet, sa Lucia. När hände det? Jag vet faktiskt inte. Förmodligen i samband med bilbomben, sa Lucia betänksamt. Jag blev nog lite chockad, så igår kväll var jag helt slut. Jag tände inte ens innan jag kollapsade i sängen. Lagom observant, sa hon och log trött mot Mark. De var tysta ett tag. Det handlar ju om Kuznetsovs kontakter. Han blev rätt upprörd av de där bilderna som du visade. Har du berättat det för de nationella? Nej, det har jag inte. De har ju roat sig med att gripa mitt ex. Herregud, vilken fars. Men uppenbarligen var hans kontakter ute efter bilderna. Det här är riktigt stora grejer. Det är ju det där med spökskeppen, sa Mark bekymrat. Hur ska jag göra? Ska jag berätta för de nationella? Du borde nog göra det, så du inte utsätts för ytterligare fara. Var har du mappen? Hos Felipe såklart. Oregelbundna vanor är en klar framgångsfaktor i polisarbetet, eller hur? Sa Lucia och log mot Mark. Han log och skakade sakta på huvudet. Nu får vi koncentrera oss på vårt eget fall, sa Lucia avslutande. Kapitel 21. Lucia kände sig lugn och fokuserad och påbörjade med full koncentration arbetet med det fall som nu var kvar som Santa Maria-polisens angelägenhet.